Hallå allihopa och välkomna till lite blockt in här på min kanal. Idag har jag med mig makaronen. Ja, men hej igen människor. Härligt att med dig en gång. Det var länge sedan. Ja. Jättelänge sedan. Ja. Hur mår du idag? Ja, det är bra det, det är bra. Ja. Det är första gången jag spelar det här spelet då. Eller Minecraft, Game har du aldrig spelat för den här? Precis, jag har aldrig spelat Minecraft förut, det vet ni. Hur känner du för att bli lite ägd på det här då? Du? Mm. Aj! Jag hörde ditt huvud såhär dunk. Ja. Kan du ha varit en Emil? Aj! Haha. Varför hittar inte jag någon cobblestone? Egentligen ska man väl bara låta alla så här böcker vara kvar. Utifall man får en enchantment typ. Eller har det någon effekt? Hur menar du nu? Om alla bokhyllor? Mm. Ska man inte låta dem stå kvar? Ja, du tänkte så. Ja, det vet jag faktiskt inte. Just don't know, brother. Nej. Aj. Bygga S. Vi drog en uppvärmningsmatch i alla fall så att du fick lära dig lite hur man gör. Ja. Och det slutar ju bra för dig. Nu sitter jag bara och håller skift hela tiden. Men varför gjorde jag en... För att du ville ha en sån. Jag gjorde en stenpickax när jag redan hade den. Jag trodde att det var en... Jag vet inte vad jag trodde. Det är bra om det blir... Bra att det blir lite delayed så att säga. Fick du också starta med en stenpickax? Ja. Oh. Bra, var sjuk nu. Oh. Jag gör en järn istället. Shit. Var tog workbenchen vägen? Vart gömde du den? Ja, precis. Man tappar bort den. Vad fan tog den vägen? Jag hade den här nyss. Jag ska se. På riktigt? Skoj. Alltså, vart tog den vägen? Vart har du din bror? Vart är du? Där är du. Så jävla anvilde vägen. Jag tycker inte om dem. Nej, det gör du inte. Inte det minsta, faktiskt. Har du full diamantgear ändå? Yes. Nice. You know I do. Jag hör dig. Du tror att jag hör mig. Det är bara en illusion alltså. Precis. Kom inte hit redan. Vad då? Jag har inga grejer. Nej, men det är bra. Mac? Ja? Kom inte hit, det luktar skit. Okej. Okay. Det var lättare om jag faktiskt visste vart det var. Det vet du. Jag tror du vet vad jag är. Jag hörde att du satt på en armor. Nej. Jo. Nej. Vill du veta det roliga med det? Vadå? Jag har ingen armor. Har du inte? Nej, så jag tror jag springer. Hur kan du hinna så fort alltså? Ja, man är väl veteran till den här gången blockt in va? Mm, typ. Mm-hmm. Jag fattar inte hur du lyckas gräva så fort. Men... Varför ligger en sån där? Det är en bra fråga. Nu kommer du efter mig här alltså. Hallå! Alltså. Ah! Dö! Nej! Aj! Jo, jag vann va? Green. Yes, jag vann. Nej. Dog du också eller? Va? Dog du också? Ja, men det blir väl så när man vinner. Aha, tack. Men det roliga är att jag såg ditt hål och då grävde jag mig upp därifrån. Och då låg det en diamant där som du hade missat. Ja. Du hade missat en liten dia. Men det hade inte gjort någon skillnad. Vad sa du? Det hade inte gjort någon skillnad tror jag. Så. Nej. Vi tar en paus och så kör vi en till. Då är vi tillbaka. Mm, dags för revansch här. Du tycker det? Shit. Vad fick du för pick? Stenpickax. Jag fick vet. Mm, det verkar vara lite random om man börjar med. Inte kul. Nej. Du tycker jag behöver inte någonting. Men gud, det tar ju jättelång tid. Vad var det? Gamet vi körde innan vi började spela in. Det, då fick jag trä också. Mm. Jag trodde man alltid börjar med typ samma grejer liksom. Jag hittar ingen cobblestone heller. Nej. Det gör det inte. Jag hör dig redan. Du vet det, ja. Det känns som man börjar
extremt nära varandra. Gud. Jag har diamanter, jag har iron, jag har pistons. Men jag har ingen cobble, alltså. Du får försöka gräva dig så att gräva bort dirt och så här skit så att man kan komma vidare. Så kanske du har tur att hitta. Jag bara ska spräcka lite glas istället. Men snälla, släpp förbi mig. Så kommer det en massa anvils och skit. Jasså? Alltså jag är så helt transtöd. Är du död? Men det var massa diamanter och iron. Jag kom inte igenom det med min... Ja, men något ställe så finns... Alltså det ska gå att komma igenom. Det är klart jag kan, men alltså det... tar ju sån himla tid att gräva igenom. Alltså... Det är lite konstigt där, för att jag har inte sett ditt namn en enda gång sedan vi har börjat spela. Mm. Har du sett mitt någonting? Nej. Eller är du så duktig på att croucha? Nej, det tror jag inte. Det är det som är lite underligt. Två kubbel. För att de har inte gjort om en blockt in vad jag vet. Ja, det kanske jag inte fråga dig eftersom du inte har spelat det tidigare. Men... Borde egentligen göra det. Men... Vad då för någonting? Att de ändrar det så att man aldrig ser namnet. Ja. Det är mycket roligare på det sättet. Maximilian! Hey. Hallå! Se, jag ved! Vad det är så lätt spel alltså! Ja, men du skulle ha fått min spån så hade du också varit där. Vi tar en liten paus till så kör vi en tredje gång gilt så kanske du får det minst. Då är vi tillbaka en tredje gång. Ja. Oh. Men jag känner, jag tror på, jag känner på mig att jag har det här gången. Att jag har det? Jag har det. Ja, bra. Ja, jo, jättebra med ännu mer ved. Trevligt. Nu börjar det låta som när Figgen spelar här. Ja. Det är lite så jag känner. Men alltså till ditt försvar så har du inte du spelat det här så mycket. Nej. Nej. Så det är okej att inte vinna direkt när man... Ja. It's okej! Okay. I need cobblestone. Det finns överallt. Det gör ju faktiskt inte det. Jo, men det gör det faktiskt. Jag tror det är lite för att... För mycket hur det brukar vara liksom. Ja, alltså det är inte mycket, men... Ja. Nu hör jag dig igen. Mm. I need cobblestone. Vart tog min vapensväng? Jag hittade cobblestone. Grattis! Hur känner du dig? Känns det som en lycka i bröstet? Känns väldigt cobble. Nice. Det måste vara en workbench någonstans också. Vad känner du om jag säger att jag redan har dia-grejer? Jag hörde det där. Är du ledsen då om jag säger så? Har jag ens en workbench? Nej, jag hade dem på mig. Hade du en workbench på dig? Ja. Ja, alltså man startar ju med extremt mycket trä så det är väl bara att göra annars. Du, jag hör nog allt hur nära du är. Sluta alltså, du är så... Jag gör ingenting. Du får väl gräva ifrån mig om du inte vill dö direkt. Vad kan jag ens gräva med den här jävla stonepicken? Jag måste ju ha iron. Varför finns det ingen iron för? Det gör det. Jo, titta det finns iron mot dit du är. Vad trevligt. Men alltså jag tvivlar ju knappast på att jag har mer tur än vad du har med blocksen liksom. Jo. You just have to open your eyes like you opened your heart. Det är bara du som galen nog att sitta och gräva igenom ett diamondblock med handen. Jag tror inte jag får det då faktiskt. Nej, men det är det du måste göra eftersom du är så snabb. Okay. Nu ser du mig, det känner jag. Hur du sitter och glor i min nacke. Vem vet? Men sluta ta på dig rustning alltså. Hur kan du höra att jag gör det? Jag hör det varje gång. Jag fattar inte hur. I'm the best around. Nothing ever gonna break me. Nu börjar du enchanta grejer också. Nej. Det hör jag faktiskt. Det gör du. Tänk att bara gräva mig hitåt. Ska se. Vill du inte leka med mig? Nej. Nej. Faktiskt inte. Men alltså varför ser man aldrig namnen nu för?
Kan du testa ställa dig upp bara för att se? Kan du testa ställa dig upp? Ja, jag står upp nu. Står du upp nu? Ja. Jag ser inget namn. Konstigt. Även om man kollar efter rätt håll, men... För att när jag spelar det här off-cam med lite kompisar och så, då ser man namn konstant. För att folk ställer sig och enchantar och gör grejer liksom. Men då kanske man inte behöver hålla in den. Nej, jag vet inte. Du testar du. Eller du. Nej, jag tänker inte testa. Jag tänker testa och ser du mitt namn då tänker jag kolla på videon och se så att okay. Du inte ljuger. Alltså bror. Sluta hitta så mycket grejer. Jag har inte hittat någon diamond. Va? Jo, lite har jag hittat dem. Inte så mycket. Lägg mig ja. Jag är bakom dig. Nej. Hur hann du kapp mig alltså? Ja, man är väl veteran på det här, så att säga. Nej, jo, visst. Jag tycker du får träna lite på det här helt enkelt, så kanske vi kan återkomma med en likadan video om ett år eller så. Jag tänker kolla på din video, så ska jag se hur du gör. Gör så. Tack så jättemycket någonting. För att ni har kollat på den här videon. Vill ni se mera så här blockt in när jag äger folk, så får ni jättegärna tumma upp det här klippet, kommentera och prenumerera, så hörs vi imorgon igen. Hej då! Hej då!